Så där. Eh, varmt välkomna till den här presskonferensen som jag håller tillsammans med Linda Lindberg från Sverigedemokraterna. Eh, jag är här tillsammans med Linda för att presentera en väldigt viktig del i regeringen och samarbetspartiets eh, överenskommelse, både från tidavtalet men också en fråga som har varit mycket prioriterad för oss alla under den senaste tiden. Eh, och det är helt enkelt att stärka svensk äldreomsorg eh, och när det gäller språkkravet eh, och dess formulering och hur vi ska nu arbeta vidare med att stärka den språkliga kompetensen för de som jobbar inom hemtjänst och inom eh, särskilda boenden. Det framgår tydligt som jag tidigare sa i både tidavtalet och i det faktum att Ulf Kristersson utnämnde en äldreminister i denna regering att äldreomsorgen är en högst prioriterad fråga. Och idag kan vi då leverera en viktig pusselbit i tidavtalet och när det gäller då att stärka äldreomsorgen i hela landet. För oss är det mycket viktigt att äldre ska kunna förstå och göra sig förstådda, oavsett om man möter omsorgspersonal i hemtjänsten eller på ett särskilt boende. Men för oss är det också väldigt viktigt att medarbetare kan förstå varandra. Det handlar både om den medicinska säkerheten men det handlar också om den viktiga dokumentationen. det handlar om vilka behandlingar som har gjorts under dagen, men också hur de äldre mår och hur medarbetare mår. Spårkravet då tillsammans med en skyddad yrkestitel för undersköterska tror vi kommer spela stor roll framöver. Både när det gäller att öka attraktionskraftet för yrket men också att höja kompetensen. Förhoppningsvis så leder ju detta tillsammans nu till att fler också vill söka sig till de viktiga välfärdsyrkena och inom vård och omsorg. Vi har sett den senaste tiden i en rad olika rapporter som pekar på då att bristande kunskaper i det svenska språket har ställt till det och har varit anledningen till flera av de brister som har uppmärksammats. Både Kona-kommissionen och Ivos rapport, och nu senast idag så presenterade SNS en rapport som bekräftar de här delarna och de här viktiga sakerna som har påtalats då vad gäller bristerna i det svenska språket vad gäller vård och omsorg av våra äldre. Så Detta är ett viktigt steg, en viktig prioritering för regeringen och samarbetspartierna i ett syfte att stärka den svenska äldreomsorgen. Ja, och Som ni ser på eh, texten som visas här så saknas det idag ett tydligt regelverk och ett enhetligt krav på kunskaper i svenska språket. Och Det är angeläget för oss alla här nu att det utreds ordentligt och hur sådana krav ska kunna regleras för personalen inom äldreomsorgen. Visserligen blev Socialstyrelsen nyligen klar med ett bedömningsunderlag eh, för svenska, eh, svenska kunskaper. Och det är ett resultat av en väldigt stark opposition eh, i riksdagen föregående mandatperiod, som redan då framförde eh, till dåvarande regering att man skulle utreda eh, språkkrav inom äldreomsorgen. Och nu gör vi det här tillsammans på riktigt. Det huvudsakliga syftet med att ställa krav på språkkunskaper är att stärka patientsäkerheten för äldre inom vård och omsorg eller att kunna lita på och känna sig trygg med att personalen utför det arbete som det innebär att ge vård och omsorg på dygnets alla timmar. En viktig del är att säkerställa detta att arbetet med personalen att, de har, att man har relevanta språkkunskaper, att det faktiskt stärks så att vi ser det över hela landet. Det vill säga att man kan kommunicera och att man förstår fackspråket. Att man kan ta instruktioner och arbetsuppgifter och förstå dem på ett korrekt sätt. Vi har ju alla tyvärr tagit del av förfärliga berättelser där äldre har försummats, men framför allt misskötts och där språket de facto har varit en grund för att detta har kunnat ske. För att ta ett exempel så kan jag nämna att man, är brist, att man på grund av att man har brister i språket faktiskt borstat tänder på våra äldre med handlotion istället för tandkräm. Och Det här blir ju inte bra. Det blir faktiskt ganska så dåligt. Att personalen har goda språkkunskaper i svenska ökar även möjligheten för många äldre att faktiskt ha ett inflytande över omsorgen. Det vill säga att man obehindrat faktiskt kan kommunicera med varandra. Detta är grundläggande. Utöver den delen så ser vi också vinst på en kollegial nivå, som precis Anna nämnde där ett språkkrav kan stärka det kollegiala arbetet och tryggheten inom arbetsgruppen. Att alla medarbetare känner sig trygga med att omsorgen utförs på ett korrekt sätt och att man kan lita på varandra. Detta blir således även en del i det kompetensförsörjningsarbete som Sverigedemokraterna tillsammans med regeringen arbetar för. Och Det skulle kunna också stärka attraktionskraften till yrket och förbättra arbetsmiljön. Kunskaper i svenska språket är helt grundläggande och avgörande. Och vi har ju tittat lite på vilka yrkesgrupper som skulle kunna omfattas av det här kravet. Och utredningen ska nu då främst hitta på vårdbiträden och undersköterskor som arbetar inom äldreomsorgen. Och det ska utredningen ta sikte på. Men även andra serviceyrken som finns inom äldreomsorgen. Till exempel lokalvårdare och vaktmästare kan komma att omfattas. För legitimationsyrken inom kommunal hälso och sjukvård, som till exempel sjuksköterskor och arbetsterapeuter, så finns det idag redan språkkrav. Utredaren får nu alltså i uppdrag att titta på vilka yrken som kan komma att omfattas av det här språkkravet, samt om kraven kan tänka se lite olika ut på beroende på olika eh, yrkesgrupper. Och detta tänker jag att Anna ska gå in lite mer på i eh, de olika utrednings och uppdragsdirektiven som <står> finns. <Exekta>. <skull> <skull> ska jag köra på? <skull> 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 <snull> <skull> nu sätter jag verkligen i halsen. <skull> Regeringen då avser att fatta beslut i morgon på regeringssammanträdet om att, utreda då, att ta fram en utredning för, som ska då ta fram hur ett språkkrav för personal i äldreomsorgen ska kunna genomföras och vilka insatser som kan hjälpa äldre, äldreomsorgspersonal för att snabbare nå det här språkkravet. också. Vi kommer då i vanlig ordning att tillsätta en utredaren, som ska analysera och ta fram då förslag på hur krav på kunskaper i det svenska språket för el personal i äldreomsorgen då ska regleras. <hör> och för att vara mer konkret så kan jag konstatera så att utredaren ska då analysera och ta ställning till vilken nivå på kunskap i svenska språket som är lämpligt för undersköterskor och som arbetar i äldreomsorgen och om kraven bör skiljas åt mellan yrkesgrupperna, som Linda var inne på. tidigare. Man ska också då analysera och vid behov föreslå krav och lämplig nivå på kunskaper i det svenska språket även om andra yrkesgrupper som arbetar i äldreomsorgen till exempel personal inom olika serviceyrken och liknande har direkt kontakt med äldre. Man ska också då analysera och föreslå hur språkkraven kan utformas och bedömas skyndsam och skyndsamt och skyndsamt införas i verksamheten samt hur kraven kan följas upp och långsiktigt kvalitetssäkras för att uppnå och bibehållas på ett effektivt och ändamålsenligt sätt. Man ska också då analysera och redovisa konsekvenser av språkkraven för äldreomsorgens personal och kompetensförsörjningen i såväl offentlig som privat vi vill också att man tittar på att man analyserar och föreslår kostnadseffektiva insatser som exempelvis arbetsgivarna, kommunerna och staten kan vidta och som kan hjälpa befintlig personal i äldreomsorgen att snabbare nå kraven på kunskaper i svenska språket och därefter också lämna nödvändiga författningsförslag. Detta är sammantaget de direktiv som vi har stipulerat i den här utredningen då som ska tillsättas under morgondagen, förutsatt att regeringen fattar beslut. Och det här Uppdraget ska redovisas den 1 september 2024. Så det är ungefär ett och ett och halvt år som den här utredningen då med med sin expertgrupp då på sig för att plocka fram detta. Eh, sammantaget så tror vi då att detta kommer verkligen hjälpa till att stärka svensk äldreomsorg. Det möter också då, eh, kraven från både IVOs rapport, Coronakommissionens rapport och nu senast också SNS-rapport vad gäller brister i Och Vi tror verkligen att detta kommer gynna och stärka äldreomsorgen, öka tryggheten och säkerheten för våra äldre men också förbättra arbetsmiljön och öka attraktionskraften för de väldigt viktiga vård och omsorgsyrkena. Tack. Vad är det nya i den här presentationen? Alltså Nyheten är ju att vi nu tillsätter en utredning och att vi börjar jobba med detta för att faktiskt plocka fram en modell för ett språkkrav och hur det också ska kunna användas och då faktiskt också implementeras i kommunerna och på arbetsplatserna. Tidigare har vi pratat mycket, Linda var ju tydlig med att säga det, att vi redan som opposition tryckte ju på den dåvarande regeringen ganska mycket för att just plocka fram verktygen. Så Socialstyrelsen har nu Eh, plockat fram en språkbedömning. Man jobbar också med olika metoder. Eh, och det är väldigt viktigt. Men vi känner att nu behöver vi dessutom gå vidare med just ett språkkrav för att detta ska hålla över tid och för att vi också ska höja statusen på yrket när det gäller underskötska vårdbeträde men också kunna veta tydligt och säkert att vi gör allt vad vi kan för att stärka svensk äldreomsorg, trygga omsorgen för våra äldre och dessutom se till våra medarbetare så att arbetsmiljön kan bli mycket bättre och säkrare. Vissa kommuner har väl redan börjat med det här. Hur ser ni att det fungerar? Och hur jobbar de? Ja, alltså Det finns många goda exempel över hela landet där man jobbar mycket effektivt med just att höja kompetensen, språkkompetensen. Men vi tycker att det behövs en enhetlighet. Det ska ju alltså inte vara beroende på var du bor eller vilket äldreboende du hamnar på som ska avgöra huruvida du kan förstå eller göra dig förstådd. Utan vi tycker att detta är viktigt, att oavsett var du än bor i Sverige om det är i ditt egna boende eller på ett särskilt boende så ska du kunna förstå och göra dig förstådd om du är äldre, och som medarbetare så ska du kunna kommunicera med, på ett tryggt och säkert sätt med dina medarbetare. Jag kan bara fylla i där. Och, och detta är ju en del i, i det stora arbetet som, som, som vi har tagit fram i tid är egentligen Just det här med att stärka kompetensförsörjningen. Vi vill ha liksom en jämlik vård och omsorg över landet. Så att här är här Många delar egentligen som vävs samman i de här olika satsningarna. Men precis som ni nämner, här i frågeställningen just att det finns ju redan kommuner som, som arbetar med detta. Och där, ser, där finns det ju goda resultat och man ser att det är, att det är värdefullt. Och Då menar vi i någon mening att det finns redan och det fungerar redan. Därför bör det liksom införas på nationell nivå så vi kan säkerställa detta över hela landet. TT som är på länk har en fråga. Ja, hör ni mig? Ja. Vi hör dig. Hallå. Ja, Perfekt, Andreas Sjödin, TT. Eh, jag tänkte fråga, det är ju redan personalbrist i äldreomsorgen. Hur, eh, hur tänker ni att det här... Hur ska ni hitta personal om... om kraven höjs ytterligare? Ja, men, inte personal, men vad, vad tror ni om det? Ja, vi kan hjälpa till att hitta personal. Jag eh, räds inte för att inta olika arbetsuppgifter. Faktiskt. Tror vi kan alla göra ganska mycket tillsammans för att se till att fler vill söka sig till yrket. Eh, som sådant. Men det är en viktig del och det är en väldigt viktig fråga som du ställer. Det är oerhört viktigt nu att vi inte sätter fler käppar i hjulet för kommunerna och för andra eh, privata vårdgivare att hitta rätt personal. Men jag tänker att vi behöver jobba med att säkra, och trygga och stärka svensk äldreomsorg och då, då tror jag att man kan göra två saker samtidigt. Vi måste givetvis då se till att den här modellen eller språkkravet kommer till platt, på plats men sedan behöver vi säkra upp och trygga också att rätt utbildning och rätt kompetens, kompetensutveckling finns samtidigt. Men vårt syfte, och det jag tänker att vi gick till val på vad vi tycker är viktigt, är just att trygga och säkra äldreomsorgen för våra äldre. Och då måste vi lägga manken till och se till att, både att fler söker sig se till yrket, höja attraktionskraften men också se till att de som finns i yrket och vill söka sig dit också behärskar det svenska språket. Och, har ni eh, några planer på hur man skulle kunna höja attraktionskraften då, att höja staten, så vi har ju varit inne på det lite här eh, i, i presskonferensen Just att, att det blir i någon mening en effekt av det. det kollegiala eh, samarbetet stärks. Eh, att man kan kommunicera inom personalgrupperna eh, vilket också leder till att arbetsmiljön blir mycket bättre. Och Det ser vi överlag, både vad det gäller äldreomsorg men i, men i hälso och sjukvården i stort, att eh, vi har brister i arbetsmiljön. Och det här är ju någonstans en riktning i det också, att se till att vi får en attraktiv arbetsplats en attraktiv attraktiv arbetsmiljö där man är trygg med sina kollegor och man vet att alla eh, utför de arbetsuppgifter som ska göras. Så då tror jag också att det lockar till sig nya medarbetare till vården som idag väljer andra eh, yrken för att det finns eh, påtagliga brister. helt jag bara ställa en sista på, på temat? Det var, vad, har ni för, vad är det som talar för att det är så idag? Är det så illa så att, är det så illa? Men Är det så att, att det finns personal Alltså att personalen inte förstår varandra på äldreboenden. Och i så fall, vad har ni liksom sett för bevis eller tecken på det? Ja, men både IVOs rapport, granskning, Corona-kommissionens eh, omfattande eh, utredning och även nu, då, så sent som idag så presenterade SNS en rapport kring att under pandemin så blev det väldigt tydligt att många av de eh, brister som uppdagades också hade bäring på bristande språkkunskaper. Och för Jag tror att vi alla har egna erfarenheter från där vi har fått berättelse, och inte minst Jag var tidigare kommunstyrelsens ordförande. Där Det också blev uppenbart på vissa ställen på vissa, i vissa särskilda bonden att det var bristande språkkunskaper som gjorde det svårare att både ta till sig information men också att överlämna information, men framförallt också för framför äldre att förstå och göra sig förstådda. Eh, så både de statliga utredningar och granskningar som har gjorts visar ju på detta, eh, och även erfarenhetsmässigt var en till mans har nog upplevt det. Hinner med en till, eller är det fler på kö? Det går bra. Fortsätt. Eh, vad, hur ser ni på risken att det blir mindre attraktivt att jobba i äldreomsorgen om, om många av de som jobbar där idag är personer som inte har... Jag vet inte riktigt var ni ska sätta gränsen. men Hur ser ni på risken att det liksom skrämmer bort folk från äldreomsorgen? Alltså min erfarenhet är ju inte att när man ställer ökade krav att det innebär att statusen sänks. Snarare tvärtom. Eh, nu eh, ser vi till att eh, undersköterska blir skyddad yrkestitel. Det tror vi ju. Det är ju krav som ställs krav kring vad som krävs för att man ska få kalla sig undersköterska. Det tror vi alla, alla eller de flesta i alla fall, att det kommer höja attraktionskraften och statusen. på yrket. Har man dessutom eh, ställer ökade krav på de som ska jobba inom vård och omsorgsyrkena, så tror vi också att det kommer öka statusen. Sen måste vi givetvis se till att det finns kamp kompetenshöjande insatser och hjälp och stöd att få så att man då kan nå de här kraven och förbättra sig både språket men även inom andra delar som demensvård och palliativvård vård, som vi också ser som naturligt att det finns inom äldreomsorgen. Så jag tror ju snarare tvärtom. När man ställer ökade krav så känner man en ökad höjer och vi tenderar nog till att se att fler söker sig till yrket istället. Och jag, kan, jag kan bistå där också lite. Det är ju även en, en, en tillgång för den enskilde att man, att man behöver lära sig språket, vilket också gör att man, man får en ökad eh, samhörighet med, med samhället i stort. Att man kan kommunicera att man kan eh, göra sig förstådd i samhället i stort. Så att någonstans så är det ju kravet, i en, en väldigt positiv andemening också, det att vi faktiskt vill investera i de personer som idag inte riktigt har fullständigt eh, koll på svenska språket, helt enkelt. Att ställa krav är ju att bry sig, och vi bryr oss verkligen om att stärka svensk äldreomsorg och förbättra arbetsmiljön för våra medarbetare i äldreomsorgen. Bra. Tack så mycket. Då är vi klara.